Hej snälla. God morgon. Idag så ska vi till stranden typ nu. Vi är två syns på stranden. Ska jag klättra upp för? Ni har varit ute och handlat lite jordgubbar, vinbröd och grönsaker. Nu har jag duschat och jag har det bara två filmer och jag har den rum. Jordgubbar och pastag och ömmojs från mycket som äter den på filmat mycket. Men, ja. Och så direkt godnatt, ses imorgon.